Ja, men då ska vi fortsätta lite med teori. Grundläggande teori. Skalor har vi ju gjort. Och då startar vi med att hitta någonting att utgå ifrån. Tonen D ligger mellan två svarta. D, C, B, A. Alfabetet baklänges. Alfabetet framlänges. A, B, C, D, E. G. Då fick vi en A-mollskala, startar vi på C och gick till nästa C så fick vi en C-durskala. Och där var hemligheten tredje och fjärde tonen, halvtonsteg, sjunde och sista halvtonsteg. Och om man då vill bygga ackord. Ett annat namn för ackord är treklang. Det är ganska bra, för det är alltså tre toner som klingar samtidigt. Och på ett piano kan man ju få dem att klinga exakt samtidigt. På fiol kanske man kan få två stycken att klinga samtidigt. Om man har lite tur. Eller också spelar de, alltså bara en för sig, men det är ändå en treklang. Och då är det så finurligt att man tar varannan ton i skalan tills man har fått ihop tre. Då har man en treklang. Så en C-dur treklang, det blir tonerna C, E och G. En D-treklang, det blir DFA. En E-treklang blir EGB. En F-treklang blir FAC. En G-treklang blir GBD. En A-treklang blir ACE. En B-treklang blir DDF. Och så är vi tillbaks på CEG, fast ljus, och CEB. Där startar vi. Okej. Om vi nu tar G-durskalan. Så måste man höja F till Fis för att få de halva tonstegen på rätt ställe. Tredje, fjärde, sjunde, sista. Tredje, fjärde, sjunde, sista. G, A, B, C, D, E, Fis, G. G, A, B, C, D, E, Fis, G. Och det kan givetvis gå baklänges. G, Fi, C, D, C, D, A, B. Då får vi treklangerna. En G-treklang blir tonerna G, B, D. En A-treklang blir tonerna A, C, E. En B-treklang blir tonerna B, D, Fis. Vi ser att det följer skalan. C-treklang. D-treklang. E-treklang. Och en Fis-treklang. Och så är vi framme vid en G-treklang. Likadan som den vi började, fast ljus. Och den här var G, B, D. De tre tonerna är en G-dur-treklang. A, C, E är en A-treklang. B, D, Fis en B-treklang. C, D, E, nej, C, E, G en C-treklang. D, Fis, A. Oj, vad jag sullar. D, Fis, A. En D-treklang. E, EGB, Fis, Fis-AC och så är vi framme med en G-treklang igen. Och då är det så här då att den här treklangen innehåller tonerna G, B och D.
Man kan alltså flytta det, det är G. Dit. Du behåller de två, men flyttar det G dit. Då är det fortfarande ett G, en G3-klang. G, B, D. Sen kan du flytta den där. B där. Behåller dem, men tar B där. Då är det fortfarande en G3-klang. G, B, D. Och så kan du flytta den där. Behåller dem. Och flyttar den dit. D, D. Då har du den du startar från. G, B, D. Så varje treklang kan alltså vändas på ett sätt. Så. Grundläge som det kallas. Och så. Det är fortfarande G, B, D. Eller så. Det är fortfarande G, B, D. Och så är vi tillbaka där vi börjar. Så funkar det, va? Så att på ett ackordsinstrument kan man ta alla samtidigt. På ett melodiinstrument som fiolen är så kan man kanske ta två samtidigt. Men oftast så är det att det hoppar omkring. Alltså melodin hoppar i ett ackord. Och där har du alltså då de två huvudsakliga ingredienserna i melodispel. Antingen så hoppar melodin. Och så följer den. Den följer skalan. Det är de två grejerna som finns att göra. Nu skulle jag vilja hitta någonting att spela i G-dur bara för. Men den där ligger bra på fiol. Lycka till med skalor och ackord. För det är det som alla melodier är uppbyggda av på ett eller annat sätt. Och allt det här som jag har visat på piano är alltså översättningsbart till vilket instrument som helst. Ja, tack för idag.